Vad gör du, Robin? Jag håller på att förbereda en video. Häng med. Ska du ha den här lilla vagnen då? Ska vi hämta lite grejer först? Det kommer en kille nu som heter Max som har skrivit mig länge och jag har inte haft tid egentligen och gjort några videos här. Men vi känner att vi har tid just nu. Januari brukar vara en lugn månad fram till första lönen det här året. Sen rullar det på som fan igen. Så nu har vi tid för en video. Det kommer en Volvo, ska jag gissa? Jag tror det är en 340 eller 440. 340 heter de, så är det. En vit, det mossar överallt. Den ser jättehemsk ut. Det här blir en rolig video. Ska vi filma hit till YouTube och så kör vi även TikTok. Häng med här, ska vi plocka ut lite grejer vi behöver. Det enda jag vet är att det är jättemycket mossa på han, så där behöver vi alkalisk avfettning. Men vi ska givetvis också testa att köra typ kallafettning och flygrostborttagare. Så det tar vi med. Men egentligen skulle jag tro att det är den här flaskan, alkalisk avfettning, som vi behöver få göra in den här. Så jag tänker att vi gör inte något avancerat idag, utan det här räcker bra. Shampoo kan vara bra, för sen behöver det. Häng med. Och så kan vi plocka fram en, pensel brukar vi använda också. Men sen ska vi inte sträcka oss så längre, utan vi gör en enkel video och visar de här tre stora storsäljarna, om vi säger så. Vet du vad du borde ha? Nej. En tryckspruta. Ja, det behöver vi. Till alkaliska. Så finns den på 1,5 liters format. Och så finns den även på 3 liters format. Får man välja. Hur vet man vilken man behöver då? Du behöver ingen av, alltså det spelar ingen roll. Jag ska säga, du kommer aldrig behöva 3 liter och du kommer inte vara så att du bara behöver 1,5, utan det räcker med 1,5. Det var dörrens svar. Jag vet inte vad jag ska komma. Du kanske tvättar jättemycket bilar hela tiden. Då vill man ju ha en 3. Det enda som händer, den här rymmer dubbelt så mycket och den blir dubbelt så tung att hålla i. Men vi tar en stor. Vi ska ju säkert använda mycket alkalisk. Tar vi även med en nya färdigborsteprov. Den här måste vi fota om till hemsidan, för den har fortfarande bild på en annan modell. Och så kan vi ta med 2 rekonpenslar. Det ska vara 3 som håller på kanske. 3 rekonpenslar. Där lämnar vi det. Det här är bara tillbehör. Jag kommer kunna svara på att det är alkaliska som kommer göra det mesta av jobbet. Sen som vanligt, flygrostborttagaren är också grym. Nu väntar vi på Max här, sen man kommer. Häng med. Hej Hugo. Medan vi väntar på Max då. Du är tillbaka efter lunch. Ja. Vart är du kostymen? Du skulle ju ha på dig den idag. Ja, jag ska hämta den nu. Ta på den då. Här är ni som följer oss på Instagram sett. Det här är någonting nytt. Jag var ledig 2 veckor under mellandagarna. Och då började Hugo klä sin kostym. Det såg jag på Instagram. Vad fan är det för idé? Jag tänkte, nu får du fan ta på dig det när jag är här också. Var riktigt snygg klädd. Vad är det där då? Men jag ska fixa sen. Jaha, är det bultar i grejer? Nej, men jag håller på att byta skåpsluckor. Och då har jag köpt några jävla grejer på Biltema som är värdelös. Okej. Så att jag ska försöka laga dem här senare. Ja, nu sitter vi i fikarummet här. På nya. Gör det med RV. Jag vet inte, men jag har väl visat det här då. Väntar på Hugos kostymutklädnad. Amy kommer upp här i knä. Och så väntar vi Max. Vad är du då, Gotte? Ja, det här är inte så ovanligt att det här sker. Det är ganska många som hör av sig som har så, typ så här konsulttjänster. De vill fixa tjänster åt oss. Här är en som vill ragga in kunder till oss. Det är skitbra. Men han tror ju att vi håller på med bilrekond. Alltså att vi utför själva rekonden. Åh, sånt där blir jag tokig på. Han kan lova 20 stycken kunder varje månad som vill göra ren eller tvätta sin bil. Men då säger jag det här att tyvärr så säljer vi bilvårdsprodukter. Och andra rengöringsmedel. Det är många gånger folk kontaktar oss här så vill typ sälja på oss saker. Så bara, men ni säljer ju serietidningar. Nej men hallå. Vi är en e-handel. Jag blir arg då när de inte ens tagit upp info. Vill bara skära oss på pengar. Men vad gör du annars då, Gotte? Jag svarar på lite olika frågor här. Det kan ju vara folk som har bekymmer. De kanske har köpt lite medel på hemsidan. Och så när de får hem det, där de glömt bort. Hjälp, vilken burk ska jag ha till vad? Vilken flaska går till vad? Vilken duk ska jag ha till vad? Ja. Så svarar jag på de frågorna. Okej. Men det är ganska mycket va? Ja. Här är en som fråga om kallavfettning förstör lackskydd. Det gör det inte. Det gör det inte. Om man skriver, vi har en chatt på hemsidan så länge också. Då är det dig man kommer till. Kan visa hur det ser ut. Om man går till Gör det med RV. Hamnar vi här. Då har ni en liten grön bubbla här. Trycker ni på den. Då kan ni bara chatta här. Och det går ju via eran vanliga Messenger. Vad fan, har du den här piken på den nu idag? Nej. Och vi måste byta bild. Får byta bild varje dag? Ja. Nej men så att det går via Facebook Messenger. Så det är skitenkelt att chatta. Då svarar jag. Ja.
Har vi någonting mer vi kan få med på YouTube härifrån? Jag ska ju filma mer här, men ska vi kolla medan vi väntar då? Får ni se hur det ser ut. Jag vet inte, vill ni se mer sådana här videos när vi bara går runt och snackar och kör som bloggar? Så kommentera. Det kan aldrig bli för många kommentarer. Här är ni kontoret då. Oskar vet inte vart han tog vägen, men vi har fått upp lite mer grejer. En tv här. Och så har vi fått upp ett grymt system här på väggarna med... ja, här uppe också. Vi har satt ut Sonos överallt. Ett jäkla ljud. Hade gärna spelat det här, men som jag brukar förklara i YouTube-videon, så slår vi igång någon musik här nu, då kommer de blockera så vi inte får köra annonser på videorna. Det är lite synd. Nej men Hugo! Ja. Tjenare! Hallå? Är det så här du ska jobba idag? Ja. Men satan. Kan du hämta någon palllyftare, får vi se bara. En. Ja, men gå runt och jobba lite bara här, får vi se. Vi kan packa en order. Och ni som funderar nu, fan vad oseriös ni är, vi vet att vi är det. Men ni kan kolla hur bra det går för RV Trading och hur nöjda kunder vi har och hur bra produkter ni har. Så förstår ni att man kan faktiskt vara oseriöst och ha högt i tak och en liten rolig sjuk humor och ändå driva ett framgångsrikt företag och ha en grym företagskultur. Kolla här, men Hugo, fan hur du bär. Det är något speciellt när du hämtar. Du håller produkterna på någon typ av, på ett bra sätt. Alltså det känns trovärdigt. Kunna läsa vad det är. Oj. Alltså kan man säga, jag ser det när du hämtar produkterna, att det blir som att du gör en visuell kontroll. Ja. Du kollar, ser det bra ut? Är det rätt nivå? Rätt färg? Ingen läckage? Ja, det här är ju underbart. Vad hade den här kunden beställt nu då? 2 rekondpenslar och en interiöring med skogsbärdoft då. Jajamän. Det kan du få. Har du nyss köpt den här kostymen eller? Den ser ganska ny ut. Ja, länge. Jaha. Och så backchip. Räcker med en. Nu glömde vi en grej till den här kunden Ja. som vi har börjat med. Gratis stickers. Klistermärken. Och så har vi även en tjej som heter Ulrika som jobbar här och har jobbat jättelänge. Men hon jobbar inte efter 12, så därför är inte hon med på den här videon nu. För nu är det efter lunch vi filmar. Och nu kommer det ut en adressetikett där, va Hugo? Ja, Det nej, jag säger också fraktsedel, men brukar bli rättad. Man får inte säga så, säger de. Får jag se hur du bär paketen nu, Hugo? Stadigt i handen. Ja. Vilka jävla skor, snygga. Ja, kanske skulle behöva en liten polering på dem. De behöver mattas ner lite. Ja, underbart. Och hur ser det ut här ute då? Ja, ni har väl sett det här många. Här ute har vi en butik. Här. Butik. Hunden Amy. Och så har vi en annan hund som heter Jennifer här. Sen har vi en lokal där ute också. Så det är inte bara det här som ni ser. Det börjar bli lite tomt på hyllorna här. Men vi har en leverans här med typ 1,5 lastbil som kommer strax. Så hörde jag att Oskar var här. Hej Oskar. Tjena. Vad ska vi testa för kaffe då? Vad hette det? Vad hette det? Amazing, sen skulle han komma med... Arvid Nordqvist som du önskar. Här är Arvid. Nej, det kommer sen. Så jag fick ett tillfälle nu då. Fan Hugo, det är som att du är någon så här begravningsentreprenör. Det börjar så här. Jag är dum i huvudet. Nästan så. Det börjar så här. Ja, det ser jävligt ordentligt ut i alla fall. Fin grabb. Ja, nu får vi faktiskt vänta på se om Max kommer här med bilen. Annars så blir det här... Ja, jag vet inte vad ni vill se helt enkelt. Nu gjorde vi väldigt avslappnad entré här. Vi har kunnat hoppa på tvätten direkt, men... Jag skulle gärna vilja hänga med så här. Så kommentera vad ni vill göra. Vad ni vill se. Håll upp den. Så. Gillar du kaffe gott? Vet? Men jag älskar ju kaffe. Ja. Det är så gott. Dricker du kallt eller varmt? Varmt ja. Jag dricker ju ett så här thai-latte, ja. Det ser lite tråkig ut. Den här ser lite tragisk ut. Det är jävla choklad där i, ja. Ja, det här är ju Hugos då, favoritchoklad. Hugo gillar frukt och mandel. Marabou, frukt och mandel. Ja.
Ja, nu kom Max hit i alla fall med den här 360 heter jag. Jag sa 440 ja. Nej, 340 sa jag eller någonting. Ja, det är han i alla fall. Såg exakt ut som jag trodde. Så här blir det när han har stått utomhus under en björk. Ja, det är inte bara en björk heller, utan det är mycket smuts från himlen. Så blir det så här då. Och för er som inte säger att nu kommer folk kommentera, ja det där är ju onödigt att repa lacken så här. Ja, jag tror att om bilen ser ut så här så är det ingen risk att vi tar på lacken, utan vi tar på smutsen bara. Lacken ligger koncentrerad under. Nu ska vi också använda alkalis för att rena den här bilen som jag berättade. Vi kommer behöva använda lite, kanske lite flygrost och sånt också för att ta bort lite ytrost. Men det är alkaliskan som gör det, och vi ska dessutom späda ut den. Men vi kan köra en liten sneak peek nu, bara för att få er att stanna kvar i videon och inse hur bra det här kommer bli. Kom ihåg, nu är den koncentrerad, vi ska späda ut den, men vi kan visa en snabbis, bara ett sprut från flaskan. Ska det givetvis ligga och dra lite grann. Kan vi ta fingret, börja gnugga. Här var ett sprut, egentligen kanske fick vi bara gjort så här då. Får det här ligga och dra, så släpper det direkt. Så att vi åker bort till, våran tvätthall är inte färdig än. Ska vi ge dem en sneak peek på det också. Här är min grävmaskin, JCB 16 ton, 160 W heter han, JS 160. Lite timmar är det på han, det är rotortilt. Han har gått typ 7000 timmar tror jag. Den här är till salu, typ 300 000. Planerskopa, grävskopa. Jag låter vi köpa en så. Jag fick ett infall och köpte den och jag inser att jag behöver inte ha den där. Ja, nu är vi inne i tvätthallen då. Högt som tusan i tak. Här kan man verkligen tvätta lastbilar och allting. Det som är kvar är att golvet ska målas. Sen är det klart. Jag skulle tro nästa vecka kan vi börja använda den. De är lite försenade nu bara, de som ska måla. Och så har vi monterat skenstråk kanske på de sidorna. Så här. Det blir som en lastbilstvätt. Så här. Vi hur bra som helst. Det här är hardcore. Inte inkopplat på det. Och så kör vi Nilfisk Quick Connect då, samma kontakt som på OKQ8. Så det här blir det riktigt fina grejer. Och så så det är en vecka bort. Vi får åka bort till gamla tvätthallen först nu. Och här sitter högtrycksvätten. Det är liksom en platsbyggd liten variant. Jävligt smidigt. Större så där behöver inte vara. Och så ska man koppla det på fjärrvärmen så det kommer bli typ 25 grader konstant. Ingen jävla dieselkanon eller någonting utan rakt från fjärrvärmen vatten bara. Nu ska vi tvätta. Vi kommer aldrig till den här tvätten annars. Häng med! Alkalisk avvettning kan vi späda ut. Så att jag tar och häller i typ en deciliter. När jag gör de här videorna så blandar jag alltid mer än normalt. Och det vet ni varför. För att det är extremt smutsiga bilar. Om ni har så här smutsig bil så kommer ni också behöva blanda det mer än normalt. Men den här räcker till 25 liter. Så, och så kör vi medelvatten. Ja, då fick vi typ halva behållaren med medel, typ vatten hit. Det blir så här när man gör det i medel först. Man ska alltid lägga vatten först om man vill ha ett max. Ja, nu är det ju bara att dränka hela bilen, överallt. Och det är ingen mening att snåla nu utan lacken kommer att suga åt sig rätt mycket medel när det är så här mycket. Det är väldigt torrt liksom den här smutsen som ligger på så att dränk ner rejält. Annars kommer det bara bli ett dunsta. Så, nu kör vi en sån här färgborste Pro. Det här är ingenting man kör på lacken egentligen, men nu det här sitter stenhårt alltså. Det här kommer göra susen tillsammans med alkaliska. Så här. Kolla. För grejen är att dra med fingrarna så här, det kommer ta hur länge som helst.
Så nu kör vi så här överallt och det här blir inga farliga repor av det här. Och för er som tänker att det blir farliga repor, då kan man fundera så här. Är det en utställningsbil? Och om det hade varit en utställningsbil då hade han inte sett ut så här med mossa på. Kolla! Nu är ni. Bara vi kommer igenom första lagret, då släpper det direkt. Ja, la vi på lite alkalisk och gnuggade. Vi skrev RV här. Och så här blev det. Ni ser, det här blir som en helt ny lack. Bra. Sen kan man ju polera den sen om man vill också. Men det är nog säkert 30 minuters gnuggande innan vi har täckt över hela bilen. Det är bara när man kommer igenom första lagret bara. Sådär. Då blir det liksom enkelt. Men det är det här yttersta skiktet som man vill använda pensel till. Men det här är en grym pensel att använda. Och sen de reporna som blir, för det kommer ju alltid en massa besserwissrar att kommentera. Inte för att jag bryr mig om dem längre, men de kan vilseleda er som är osäker. Ni andra som läser kommentarerna och tänker att jaha, håller RV på att förstöra bilen? Nej, men allt som du tar, när du tar en lack så blir det repor. Det är klart att det blir minimalistiska repor av allt. Och det är klart att de blir värre av en liten hårdare borste än en mjuk. Men det här är ingenting som förstör lacken, utan det är en färgborste som är gjord för att användas på lackerade penslar, eller på färger och allting. Och det finns färger som är svindyr. Så att det är ingen fara. Och blir det repor, då är det faktiskt så att de går allihopa och polerar bort. Det har ni sett i mina videos här. Och det blir inte repor på det här sättet som om du tar nyckeln och drar i lacken bara. Utan det blir, ja. Jag tar bara upp det här för att berätta för er som är osäker. Och för mig, jag skrattar bara. Nu gnuggar vi med den absolut finaste penseln som heter Recon-penseln. Det släpper med den också, man får köra lite längre. Men jag måste bara ta upp det. Vi triggar igång med det. Oskar Gottfried som säger att ta upp de reporna som alla kommenterar om. För jag orkar inte bry mig längre. Men förra gången jag gjorde en TikTok-video då var det 200 000 visningar. En asbra video, men folk gick berserk när vi gnuggade på lacken med en sån här pensel. Och roligaste är att den här videon är inte ens jag som har gjort, utan det är Oskar tillsammans med killen som äger bilen. Och det är killen som äger bilen som då penslar på lacken. Och folk blir arga på mig för att jag förstör lacken. Det gör vi inte. Ni får gå in och kolla vad jag menar. Men det är så också, du repar lacken. Men om du inte kör bilen då, i regnet på en grusväg, på en byväg i 70 km/h och så ligger en bil framför, eller det sprutar från hjulen hela sidan. Alltså det är som blästersand. Om du ligger på E4 och kör nu, så det ser ut nu på vintern. Alltså, du kommer bilar framför dig i 110, du möter trafik i 110. Alltså det blir som att mötas i 220 km/h. Alltså, förstår ni vad det är? Sand och grus. Prova och ställ er på ett biltak i 110 och kolla om det är bara vatten. Jag kan säga att det kommer vara lika mycket sand. Blir inte det repor av det också då? Det är så här, snälla. Man blir bara trött. Kolla vad bra det går när man låter det ligga ett tag. Ja, nu ser ni, nu kör jag med mjuka penseln och det lossnar överallt där. Det blir så här damm överallt, men låt det vara. Det får följa med när vi spolar sen. Kolla här nu får ni se. Det här blir bra det nu. Och det är inte att jag trycker något hårt, utan jag kör lite, alltså jag trycker ingenting. Jag håller bara penseln och drar, så gör den jobbet själv. Nu gör vi något kul. Nu tar vi trädgårdsslangen och testar spola av bilen med. Det finns en sån också. Se om vi behöver det. Eller om vi kan göra det med, eller om vi måste göra den högtilltvätten. Jag tror det funkar lika bra med trädgården. Ska vi testa? Vi har lösgjort allting redan. Kolla här. Nu ser ni att det blir kvar här. Det är bara att gnugga med fingret. Hade vi haft en högtryckstvätt så hade det lossnat direkt. Vi får köra efter med det, men jag tänkte det kan vara kul att visa bara med vattenslangen.
här hur det blir med trädgårdsslangen. Men det släpper inte överallt utan det blir mycket fula grejer kvar. Så vi ska givetvis ha hjälp av högtrycksvätten. Men jag tyckte det var kul att visa det var. Kommer jag här bakom kameran istället. Nu håller de på här och bilen är avspårad. Det är en helt ny bil. Men den är inte perfekt än utan det är mycket småmärken kvar. Om man kollar här på huven så är den inte ren liksom. Där borta har vi någonting. Så nu håller Gottfrid och Oskar på och lägger ut alkalisk överallt och gnuggar med en pensel återigen. Här uppe ser man ju massa märken. Så nu är det bara att vara noga. Gå över hela bilen igen, ta där vi missade. Det är tur att den är vit. Här ser man ju också att det är inte rent utan vi behöver liksom ni ser, det är bara nödda med penseln så blir det ju perfekt. Nu har vi verkligen fått bort det värsta. Så det här blir perfekt. Vad tror du Max, kommer det bli bra? Ja, fan, tror jag. Han är trimmad den här, ska vi kika? Ska vi öppna huven medan de håller på grejer? Får vi se vad det är för motor igen. Drar du ner den där då? Just det, man öppnar det därifrån. Vad var det då? En B230 med dubbla Vice 45. Vice 45. Ja, Vice. Och då vill alla veta hur många hästkrafter är det? Motorn är på 200, sen på hjulen det vet jag nog inte. Han lät ju ruskigt fränt, lät som en rallybil. Är det luftfilter då? Ja. Här ja. Ja. Det är som spelbjuden. Ja, nu är vi färdiga. Vi har blåst på flygrostportager också som får ligga och verka här på allting. Ser du det blir? Det är lite lila här. Här under är det väldigt lila. Men det var ingen sån här jätteflygrostbil här. Jo, lite grann. Så passar vi på att göra ren motorutrymme också. Det var inte det som var det viktigaste utan det var ju lacken. Och den är rengjord nu. Så nu ska vi ta och spola av han. Sen får det vara färdigt. Ingen mening att lägga på spraylackskydd heller när den är så här matt. Utan den här måste poleras för att liksom få upp ytan på. Ett tips här. Du ser det sprutar bara upp i ansiktet. Det är så här mycket jävla skit som ligger här. Kolla här. Kan ju inte ha en vanlig trädgårdsslang och spola bort det värsta med bara för att skölja ut det bort från bilen. För nu sprutar det bara upp i ansiktet på en. Men det är därför jag har dragit ner nu. Jag har inget tryck på nästan. Och nu är vi utanför Gördem RV. Vad tycker ni om resultatet, grabbar? Det här vart ju skitbra. Ja, alltså jag är skadad, men det här är ju hur bra som helst. Alltså, då kanske börjar man leta rost och skit, men alltså vad fan. Vad tycker du Max som äger bilen? Ja, men det var bra. Det är bättre än innan. Ja, något. Den är ju helt ren. Allt är borta. Satan. Kolla här då, nu kommer Sibboratorn också. Hej Sibboratorn. 2023, året då Hugo Sibborator Bingfeldt blev begravningsentreprenör med helkostym. Skämt åsido, tack för att ni kollade på den här videon. Tack Max att du kunde ställa upp. Har ni sådana här tokiga bilar som är så här smutsig, kommentera eller hör av er till oss.
Vi kan ordna med en bärgare som kör upp den hit om det så bor i Skåne. Men det måste vara väldigt smutsigt. Och för att knyta upp säcken, vad använde vi för medel då? Jo, det var alkaliska som gjorde det helt enkelt. Och vi använde fälgborstepro och en rekonpensel. Vad är det mer? Lite flygrassportagare, en tryckspruta. Men när du säger alkaliska, ska de söka på alkaliska på sidan då? Alkalisk avfettning, precis. Tack för att ni kollade på den här videon. Hej då! Är jag ute i bild? Ja, du är ute ur bild.